Endre Adi, Herrens ankomst. När det övergav mig, när jag knäande själen bar, tyst, oväntat och plötsligt, omfamnad av Gud jag var. Nej, ingen vacker lågande dag, och inte till basuners ljud. Det var i krigets mörka natt jag ljudlöst omslöts utav Gud. Och blinda blev mina fåfänga ögon och min ungdom dog. Men han, den strålande store, för evigt framför mig jag såg.